Nu kommer jag in, nu har jag ställt om streamen och så vidare. Där ser jag Wikman i alla fall. Det är bara vi tre, det är ingen annan. Vi kör då. Är det vattendjur här, bara så jag vet? Så vitt jag vet ska det inte vara det. Det ska vara spindlar, skorpioner och fladdermöss i det. Vad fan? Vad är det där som kommer? Va? Exakt. Sluta, jag är snygg. Kolla, fan, jag är snygg. Fan, jag glömde min pike hemma. Fan, vad jävligt. Jag bara sa att du ska spela spelen. Ska du ha min pike då? Tar du sen. Du, jag har en extra här. Jag droppar den på golvet. Nej, jag kommer upp. Jag visste att det var inte jag glömde när de hetsade. Tackar, tackar. Det är ingen idé att gå in med fågeln, jag kommer lite vända och gå ut igen. Bats are coming. Alltså jag hatar de här grottorna, jag simmar vilse varje gång. Åh, oh, det är spindlar också, trevligt. Jag sa ju det, spindlar, skorpioner och bats. Har vi Exile med? Jajamän, där kommer han. Nu är det så här. Vi går ut här. Jävlar vad jag fryser. Rakt ner. Då ska man kunna se den. Ja, det är kallt som fan. Någon som påstod att det var lava dit vi skulle, så man satte på sig det här. Skulle behöva... Är det bara hoppa ner här, eller? Nej, här klarar inte jag vad jag kommer frysa ihjäl. Jag simmar tillbaka. Då drar jag tillbaka till min lilla outpost. Jag ska måste äta något, känner jag. Ja, men vi kan inte bara stå här i alla fall. Det är artefakten. Vilken var det man visslar en? T. Det här är ett hopp, alltså. Det är typ ett hopp rätt ner, sen får du artefakten. Men frågan är hur mycket djur det är där nere. Frågan är, överlever man? Djuren bara ramlar ju ner, så kommer han falla oss. Där jag springer ju längs kanten, men det är så. Du, det var ett hopp där. Hjälp. Va? Vad var det? Wikman, det är död här. Aj, jag ser det. Är det ett hopp här med, va? Daddy, kommer du tillbaka på något sätt, eller? Jag laggar för mig. Jag är på väg in, men det... Så. Här är ju... Du med frågan, ja. Har du det? Nej, men. Du springer på backen. Jag bara tog lite... Jag har alla mina grejer där. Vattnet. Ah. Frågan är hur Daddy kommer hit. Nu har det ingen som byggde en säng här. Fan vad snabb den är. Jag vet, jag levlar bara speed på den. Cool. Daddy, bygg en säng och ta med dig hit. Lite stamina skulle lite skada kanske. Borta. Det är inte mycket värme här. Ja, jag märker det. Fick man han strippa? Ja. Det ska ju fan inte bli varmare då. Jag tar Plesiosaurus och biter på... Vad Dark, var det Martin och spelat något idag? Nej, inte idag tror jag inte. Okej. Okay. Ja, jag fick nästan typ 25% på den där karnan. Det var skitbra. Det är du på skynda där, annars kommer vi frysa igen.
kan ingen bara hjälpa oss att bygga en säng här utanför? Jag är på väg dit. Jag har frågade innan, men då var det så att det behövs inte, det är onödigt. Säng. Men alltså, shit, just nu. Alltså jag är sjukt sugen bara på att prova att hoppa rätt ner. Kommer de Wickman? Va? Vladimus? Kan du hugga lite? Jag vill ju inte hugga dig. Det är därför jag sprang iväg. Jaha. Nej, jag tog en sån där steaksalut. Allting är tokljust. Men jag fryser som en gris ändå. Det är lite såhär, vilken väg man ska ta. Här är det ju svårt att komma fram, men här borde man kunna brygga över. Helvete vad fladdermöss där borta. Mm. Jag backar upp, känns farligt att stå på den där ifall de kommer. Det går att ställa ett fundament här. Ja, jag har med mig. Jag funderar om man ska kolla ut. Det ser ut som om du rakt fram och sen ner, så är man ju nästan en bra bit ner, känner jag. Det är fortfarande lite långt ut alltså. Men det borde gå. Vad borde gå? Hoppa där. Rakt fram så. Det är min kropp kvar där med eller? Där är du? Nej, jag jo, vi är typ där. Vi är typ 5 meter framåt. Vi studerar lite. Jävla vad fladdermöss det. Har du såg artefakter Wickman? Det är längst ner eller? Och där det är här. Wickman hade jag i. Din kropp försvann ju på en gång. Wow! Jag får ta flytande liv, annars kommer jag dö. Det ska vi ta oss upp också. Men vad tror du, Wickman? Tror du att det är vettigt att hoppa över där och sen ta den vägen ner? Det är det mer du ska ha där, det är wooden ramp. Ska du ha stenpilar? Kan har du wooden ramp? Spjut? Det har jag. Jag har fått min spjut. User disconnected from your channel. Jävla råmigt, det kan jag droppa. Alltså, är det någon som är sugen på att hoppa ner? Nej, men om du kollar så kan vi annars dra rakt fram och sen kommer vi ner
ganska långt. Hur gör vi det då? Tror vi i alla fall. Jag tror man kan hoppa. Kommer vi inte fram då är det bara att dra fallskärmen. Vänta, jag har... Nej men spar dina, vi får inte lägga för mycket här. Okej, nej jag behöver fan dig. Det var inga problem. Jag träffar danskarna. Oh! Vikman missar dock här. Va? Den lilla skutten missar han att hoppa på. Nej, du slutar bajsa framför mig. Jag har en skorpion här, om du kan... Länga utåt. Oh! Här var det topp. Sen då? Alltså vad fan är det vi ska liksom? Vi ska längst ner. Alltså... Vänta, vi gör så här. Vart är Daddy? Jag bara scoutar vägen. Jag tänkte jag droppar allt mitt och sen provar jag att hoppa ner och dör jag så dör jag. Kan Hammar lyfta mycket? Nej. Det var därför jag skulle ha död. Vad fan är han då? Jag vet inte. Jag är på annan där sidan. Men, där är en väg runt. Men... Vart fan är han? Jag ser han inte. Andra sidan! Men hur fan kom han dit? Jag sprang. Han sprang väl samma väg som vi kom. Där är det, kom. Du missade. Han är nedanför oss. Överlevde du? Ja, knappt. Hoppa ner där. Alltså där är barn. Jag fick inte fram piken. Det var det, därför jag dog. Jag hade knappt liv. Men alltså, vart tog du vägen? Jag råkade ramla rätt neråt. Hela vägen ner? Ja, jag tror det är bästa alternativet. De äter upp min kropp nu. Skitsamma, jag bygger om allt. Jag blev bara frustrerad. Skulle man haft long wreck så kunde du dödat alla skorpioner där nere. De äter min kropp. Men fortsätt ni jobba neråt. Jag spanar av huset. Jag tar min long neck rifle. Men alltså jag ser liksom inte... Jag ser ju artefakten. Frågan är hur man tar sig upp. Ja men det är ju ett problem sen. För vi måste ju ner, tänker jag. Ja. Men ner är ju inga problem. Det är ju bara att hoppa rätt ner. Vi gör det. Jag ser inte ens artefakten, men jag kan hoppa ändå. Ja, men ser du vart jag står? Du ser ju den stora gråa, ser du inte den? Jag har fan där, okay. Skott till long neck rifle. Men det är att jag ser ju liksom 40 skorpioner. Men de är i mitten av golvet typ, eller hur? Kolla om man kan hoppa bakom artefaktet. Då kommer du, borde du få fram hagelbrakar. Jag ser spindlarna där. Men du har ett shotgun egentligen ju. Ja, man ska du plocka lite grejer med. Men vi lär ju hoppa båda två, alltså vi lär ju hjälpa varandra för att klara det. Ser du det där blåa grottan, hålet där? Bakom artefakten? Ja, du ser det. Det lyser lite blått från svampar inte det. Jo, det var det jag menar om man ska hoppa. Där ser inte jag någon djur. Jag ser spindlar precis nedanför där. Bakom en sten, de som käkar på Daddy's lik. Men där borde vi kunna hoppa ner och sen få fram hagelbrakan jävligt fort. Förhoppningsvis. Ja, nu tror jag att de sprutar lite spindelväv. Åh, oh, skitsan. Är du där nere, Rickman, då? Vänta, Hammar. Ja, du är nere. Thank you.
Holy fucking moly! Det är fler kvar, ta det långt. Vet du hur många det var? Kommer nu. Skorpioner till höger. De har inte sätta upp där kroppen ligger där. Det är skitbra, jag kommer. Ta grejerna. Blickar upp den? Nej. Håll det bak. Har inte han en pistol? Jag hade en, men där har jag knappt skott. Ja, det är lika väl svinkallt här nu. Snacka om att vi har fel rustning. Amman, är du beredd på skorpioner? Jag börjar skjuta på dem. Ja. Nej, jag somnar, Vikman! Jag somnar! Så, jag kommer fan inte åt det. Skjut den då! Döda! Skjut! De är 40 stycken! Jag lever, trolla. Det var ingen som byggde en säng på ön, ser jag. Nej, jag hann aldrig. Hammarsly, hur går det för Daddy? Jag måste bli med basen. Utanför. Hammars lik ligger i 14 minuter till. Ja, jo, jag måste skaffa fallskärmar innan jag kan komma. Det är därför de har den klippan rakt ut. Va? Därför de har den klippan rakt fram. Jag fattar fan, ingenting vad de mumlar om, men ja. Precis när de kommer utanför vattnet. Hur fan som tog ner mig? Jag vet icke vad Daddy bubblar om. Fan, jag är fortfarande tranquil, så är det här. Vad är det som krävs för de där jävla pilarna? Det är fallskärmarna. Gå in i mitt kassas. Nej, jag kommer inte ihåg koden. Fan. Utanför. Touch, fiber och hide. Är du längst ner, Wickman? Jag står bredvid artefakten. Ja. Jag har tagit den och jag väntar på att era lik. Jag håller koll på dem. Det att plockar jag upp dem så kommer jag bli tjock. Nej, jag kommer fort jag kan. Bygger fallskärmar nu. Men va? Jag har bara ett vapen på mig. Vad för vapen? Assault rifle med massa skott. Hur fan kunde du dö? Fallskärmar vill inte ta tillräckligt. Jag tryckte nog ut den för snabbt. Ska du flyga dit, det hammar? Jag har väl inte så mycket val. Kan du lyfta med mig då, tror jag? Gör det.
Vart är du då? Mitt hus, jag är på väg ut. Och så bara släpp mig utanför så springer jag in och assisterar Wikman under tiden du landar fågeln. Jag kommer ju landa där uppe på grottan. Okej, okay, ja men... Det är lugnt än så länge här nere. Har du tagit upp mina saker från det andra liket? Nej, du har 5 minuter på det. Det är första liket va? Första liket, det andra liket jag har tagit upp när jag har sålt den. För den är ja. Så långt bort så den vill jag inte gå ut till. Nej. Bam, bada, bam, bam. Ja, men det är klart det blir mörkt. Jag tror när vi alla är tillbaka där nere, så om vi står verkligen typ axel mot axel på rad med piken och sen bara hugger när de kommer, då borde de inte komma fram till oss. Ja, så bara kan vi hugga varandra. Nej, det är därför du ska stå på rad med axel mot axel, alltså titta fram och du får inte svänga runt och börja hugga. Hänger du med? Jag hänger med. Då ska vi inte kunna hugga varandra tycker jag. Kan du bara släppa mig bara rakt framför porten? För jag skadar mig sist en del när jag hoppar ner. Blev det att jag ser fan lite porten, det är svinmörk på mig själv. Rakt fram, där, rakt fram. Men nu ser jag någonting. Ja. Oj, fåglarna har varit igång och fightas med någonting. Ja, fan nu är jag vilse. Bara släpp mig. Jag ser fan inte ens ingången. Där är du! Jag rann in där. Jag ser att du är värdelös. Jag måste liksom jag stå och vänta vad det blir ljus så att jag inte riktigt vet vart jag är. I'm freezing! Nej, jag dör inte än. Kan jag få sak någon för mitt förra lek? Nej! Jo! Men kan det bli ljus? Jag blir in. Jag är gammal lite snabbt och bara. Det är roligt.
Jag hade väl mer skott än så, Wikman? Nej. Du kan få en fabricated pistol. Men det är bara 6 skott kvar, men jag droppar den nu. Men vad fan är den här jävla ingången? Ja, det var ju min gamla. Ja, vi landade inte i sin närhet alltså. Jo. Nej, ta det långt och stå och vänta på honom. Nej, jag bara scoutade ut lite framför. Där är han vet inte vad lugnt det är. Har du lite sådana här healing potion shit? Ja. Behöver du? Jag är nere på halva just nu, men det klarar sig än så länge. Då ska vi se. Hur är det där man kommer in i starten? Kan hoppa direkt uppifrån eller? Mm. Där jag droppar två nu. Jag droppar två nu. Men hallå. Där är ju den rakt gå, fram. Gå ut på bron och sen hoppar du där typ. Ja, det är lättare att se er. Annars kommer jag inte hamna rätt. Och sätt ut fallskärmen i god tid. Ja, gör det. Tips. Tips från coachen. I'm on my way. Man faller jävligt. 5 minuter. Så. Ta artefakten, sen så kör vi då. Alla har artefakten. Nej, inte där du. Jo, det har jag tagit. Sen har redan sprungit iväg. Scorpion. Det är kolla vägen med fladdermöss. Ja, det är just det. Där uppe är det andra hugga. Fundamentet. Ja, vi kommer väl typ ditåt också. Helskotta vad ni slaktar! Helvete, de slaktar mig, eller? Ja, du har ingen chestpiece. Jag har... Nej, den gick sönder. Jag har en extra. Eller du har en. Jag... Vad var det i den? Blueprint på steg och sadel. Jag har inga skor kvar. Det laggar lite smått för mig nu. Någon hoppar ner. Ja, det är jag. Ska du hjälpa då? Du är klar då. Men det kommer massor med er, så vi kommer ner och hjälpa dig. Jag är på väg upp. Jag möter dig på vägen. Ja, vi kan nog löpa ifrån dem. Ja, jag sköt skorpionen som var bakom dig. Tänk på när ni går runt hörnet att gå jävligt försiktigt. Jag har en foundation kvar va? Ja, det har jag. Ska jag gå upp och bygga på bron så länge eller? Är du redan där uppe? Ja, jag gick. Då är vi typ ute liksom. Ja. Wow, hur kom du här över? Hoppa. Fastnar ju typ på allting annat för det.
Fan, ska jag komma över här? Hoppa. Här, jag vill ha haft en foundation, alltså. Bara hoppa. Jag vet inte ens vart jag ska hoppa för håll, liksom. Rakt fram. Ni är fan högre än vad jag är. Jag klarar det, bara hoppa. Jag är iväg och... Okej, okay, ja. Gick. Ja. Det såg jätteskumt ut. Nu är det bara jag kvar, jag kommer ju ramla ner. Sikta mot längs väggen, gjorde jag. Ja, där gick under halva livet. Ja, fast om du väntar så kan du få med dig. Vi är strax ute. Eller jo, jag tar honom. Stig och Sam där inne, det är fan skandal. Jag akta hoppet här nu. Ja, om jag kan få typ två stycken så är det helt okej för mig. Jag tror att ni ser mig typ 7. Droppa där. Tack. Känns den där bron var rätt skön nu. Vart en bit kortare att gå, tror jag. Där då. Alltså kolla, bort där. Där är jättehopp vi skulle ta. Nu är det här. Jag är lite så här här. Har vi inga fundament kvar då? Det här vill jag ha gjort. Jag är klar. Jag ser fast. Jag är klar. Jag är klar. Kom över. I'm fucking out of here. Det nu där kommer krokodil, han är i vattnet. Bara... Ja, den fanns inte innan, alltså. Men nu jävlar. Ja, man med? Ja, jag tror jag hittar ut. Finally. Du är bara vara beredd på vad som finns här utanför dörren nu då. Jag har 14 fåglar. Ingen av våra har dött. Lite skorpioner, T-Rex. Ja, en lila stråle också. Får jag bara Black Shadow så jag lugn. T-Rex kommer mot oss. När han käkar på en Sebi. Det är lugnt, jag tar den. Fan, är min fågel där? Jag är borta. Jag sticker direkt till basen. Jag måste sticka iväg. Akta så inte skimmar hammaren. Dino-gate i trä. Men... Jag kan inte komma med fågel. Piss. Då ska vi... Min processor... Tog du lite? Jo, nej, inte det som var i strålen. Vadå då? Det var bara bullshit. Vad var det för något? En... trä-dinosaur gate. Ja, okej. Tog du min andra fågel? Nej. Det här var fladdigt då. Mm, jag har pressasen efter mig. Ja, gött.